plugg efter plugget online. Den här gången är det geometri som gäller. Jag tänkte att vi skulle kika lite grann på hur man räknar ut omkrets och area på en rektangel. Samma sak gäller också självklart för en kvadrat. I det här fallet har jag hittat en rektangel. Här ser vi en rektangel med basen 4 och höjden 2. 4 decimeter och 2 decimeter. Jag markerar decimeter där uppe. Det betyder att sidorna är gjorda i decimeter. Och då är det så här. Omkrets hos geometriska figurer är oftast hemskt enkla att räkna ut. För det handlar ju om hur långt är det runt omkring helt enkelt. Så om jag börjar i det hörnet och knallar runt så här så får jag lägga ihop sidorna. Och då har vi först 4 decimeter plus 2 decimeter plus 4 decimeter och plus 2 decimeter. Om vi lägger ihop det här då så blir det här 12 decimeter. Alltså, det är 12 decimeter om jag skulle knalla runt den här rektangeln. Area då, då handlar det om att tala om hur stor är själva ytan. Och för att räkna ut arean på en sån här fyrkant, en rektangel eller kvadrat, så finns det en enkel formel som heter basen gånger höjden. Basen gånger höjden. Men jag kan lika gärna titta så här. Basen gånger höjden spelar ingen roll, va? I det här fallet så blir det då 4 gånger 2. 4 gånger 2 är 8. Men 8 vad då för någonting då? För nu är det inte decimeter. Det är ingen sträcka på 8 decimeter utan 8 kvadratdecimeter då. Om det handlar om en area. Mycket viktigt med enheterna. Alltså betyder det här att om jag nu skulle rita upp en kvadratdecimeter här som ungefär den storleken. Det här är alltså en kvadratdecimeter, en kvadrat med sidan en decimeter. Så skulle jag kunna fylla den här figuren med 8 stycken sådana. Nu tänkte jag visa hur man räknar ut area och omkrets på en triangel istället. Triangeln kan se ut så här. Den kan se ut på ganska många olika sätt, men den här ser ut så här. Och om man då jämför omkretsen på en triangel jämfört med omkretsen på en rektangel eller en kvadrat så är det faktiskt lika lätt att räkna ut omkretsen här. Det handlar egentligen om att man ska räkna hur långt det är runt omkring figuren. Så väljer jag att börja i det här hörnet så kan jag knalla den här vägen och lägga ihop, alltså jag adderar sidorna med varandra. 5 decimeter plus 3,5 decimeter plus 4,5 decimeter. Och 5 plus 3,5 plus 4,5, det blir 13 decimeter. Okej, 13 decimeter är runt omkring i den här figuren. Det var ganska enkelt. Arean är också, ja, det är lite svårare än att räkna ut på en rektangel. Om vi tänker rektangeln som vi såg tidigare så skulle det här kunna vara den rektangeln. Och arean på den då skulle bli att man mäter basen här, höjden, så tar man basen gånger höjden. Då får jag ytan på det här pappret. Va? Men om jag tänker mig att jag tar och delar det här pappret tvärs över så här så skulle det kunna bli en annan figur. Undrar vad det kan bli då? Vi provar för att se. Vi klipper lite grann här. Klipper lite grann så. Och så, vips, så har vi en triangel, va? Jag delade alltså rektangeln på hälften, alltså jag delade med 2 och fick en triangel. Så skulle jag kunna utnyttja det där. Om man tänker då, basen gånger höjden, det var ju areaformen för en fyrkant, va? För en rektangel och även en kvadrat. Och delar jag den på 2, då får jag alltså formen för arean på en triangel. Och det gäller för alla trianglar. Då ska vi se här. Här har vi en ganska lämplig bas, eller hur? Som jag ser den här triangeln nu. Men jag skulle kunna kika på triangeln lite grann så här och använda det som bas också. Eller vända upp och ner på hela tavlan och titta på det där som bas. Men det här känns lämpligt att ha som bas just nu. Och då har vi alltså basen klar. Om vi nu skriver in det här. Basen är alltså då 5 gånger. Nu ska man höjd också. Och då kan jag inte använda den som höjd, för att det är så här att höjden ska vara vinkelrätt mot basen. Och vad det betyder? Jo, det är att den ska alltså ha 90 graders vinkel mot basen.
Om det här är basen så ska höjden stå rätt upp så här, va. Var den än befinner sig ska den vara 90 grader mot basen. Och det gäller att hitta vart den ska vara då. Nästa problem. Och då har jag skaffat en liten vinkelhake här. Perfekt verktyg för det här. Där har vi basen. Höjden ska vara rätt upp, alltså 90 grader mot basen. Kika här så, jag följer här så att jag har 90 grader hela tiden. Då ska jag hitta den högsta punkten. Men där känns det ganska bra, va? Och så ritar jag in en höjd här. En liten linje. Där har jag min höjd, va? Och så gäller det att mäta den då. Och kikar jag här nu så ser jag att den är då 3 decimeter. Alltså höjden var 3 decimeter. Jag kan skriva här lika med 3. Så. Och då har vi basen gånger höjden delat med 2. Basen gånger höjden blir 15. 5 gånger 3 är 15. Delat med 2. 7,5, va? 7,5. Vad då för någonting? 7,5 decimeter? Nej, nej, nej. Utan det är 7,5 kvadrat decimeter. Jätteviktigt. Alltså, man skulle alltså kunna få in 7,5, om jag nu skissar ungefär, det här kanske en kvadrat decimeter, va? 7,5 sådana skulle man kunna fylla den ytan med.